的第一任中央的对手，党军国徽英文的欧斯达下面的历代中国跟中国的战一样的方向推一下工作
Aya Torska Bang. Rebecca Maria Danielsson. Thank you.
Från nummer 4, Anna Bengtsson, Annas första sal. Anna Bengtsson. Anna.
På nummer 11, Carina Andersson, Carinas andra tal. Tre chanser med 2 poäng för Julina Andersson. Thank you.
Petra Edberg. Timeout, Edanen. Edanen andra timeout. Timeouten slut. Come on.
duktiga spelare. Spelarledning 27 mot 26. Dubbeldribbling. Come on.
23 för Susanne Lundholm. Thank you.
Kristinas tredje gång, Guse Södertälje. Thank you.
del foul. Yeah.
skulle välja. Efter den tjena hurra så vill jag ställa upp för prisutdelning.
som är deltagare på en av motion också. Tullio är eldande basket. Andra deltagare är alltså Södertälje.